bilar, bilar. Fyra hjul med ratt och dörr. Det kör och tutar, vi rider på och sjung tillsammans alla då. Bilar! Bilar, bilar. Görs av rörliga delar. Sjung om det hör, tuta och sväng. Det bjuder på ett bra häng. Assistansbilar. Det är morgon. En gul buss kommer ut bakom den röda garagedörren. Titta hur vacker den är. Busstaket är orange och den har en orange remsa längs kroppen. Varje dag följer bussen samma rutt. Det finns ett särskilt körfält för bussar på vägen. Andra bilar får inte köra där. Bussen stannar och öppnar dörrarna för passagerarna. Idag kommer bussen att ta en rektangel, en cylinder och en kon. Här är en annan hållplats. Dörrarna stängs och bussen åker iväg. Detta är en tvåsitsig bil. Den har två dörrar fram och en baklucka. Fram på bilen finns en huv. En sportbil kan köra mycket snabbt på vägarna, men den kan inte ta bort bollar från vägen. Vi behöver assistansbilar. Det här är en tipptruck. Vi kan lägga bollar på det stora flaket och sedan lyfta flaket och lasta av dem där vi behöver. Och bakom den gula garagedörren står en gul grävmaskin. Grävmaskinen har en lång arm framför sig med en enorm skopa fäst vid den. Grävmaskinen kan plocka upp jord, sand och andra föremål med den här skopan. Tillsammans tar tipptruck och grävmaskin snabbt bort alla bollar från vägen. Sätt igång! Arbetet har börjat. Grävmaskinen häller bollarna på lastbilens flak. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Assistansbilarna gjorde ett bra jobb. Vägen är fri. Bilen kan nu åka. Och vart ska tipptrucken transportera bollarna? Det är en torr bassäng. Tipptrucken häller över bollarna i den så att vi kan leka. På kvällen återvänder alla bilar till garaget för att vila. De har så många intressanta saker att göra imorgon.
assistansbilar.